Kim Fredriksson, som har skrivit en motion och får ett svar på förbättrade övervakningskameror vid hotspots. Varsågod, Kim Fredriksson. Ja, tack för ordförande och ledamöter. Den här motionen handlar alltså om att förbättra övervakningskamerorna vid vissa hotspots i kommunen. Och den har två tydliga att-satser och förslag. Den första handlar om att rösta upp de övervakningskameror kommunen tidigare har köpt in som sitter på centralstation och på Frisastorget med då högupplösta kameror för att kunna använda sig mer av dem vid rättegångar och liknande. Och det är glädjande någonting man har gjort. Så det är positivt. Men den andra att-satsen är där jag tänkte fokusera mer på. Det är följande att-sats. Att kommunstyrelsen ges i uppdrag att tillsammans med polisen och lämpliga aktörer utreda förutsättningar för införande av övervakningskameror vid alla hotspots inom Eskilstuna kommun. Och därför finner jag det märkligt att majoriteten väljer att avslå det med särskild hänvisning till att polismyndigheten har vänt sig till kommunledningskontoret med önskemål om att kameraövervakningen ska utökas med ytterligare 4 kameror. Mot bakgrund av den våldsvåg som har skett i Eskilstuna med skottlossningar, bilbränder och så vidare. Att man mot bakgrund av det inte tillmötesgår polisens önskemål med hänvisning om att det där med trygghet, det ligger på polisen. Och man får en uppfattning att det är ingenting kommunen ska syssla med. Nu får säkert någon från majoriteten gå upp och försvara sig, men det är där man får i uppfattning när man läser motionssvaret. Så mot bakgrund av det så vill jag ställa den frågan till majoritetens företrädare. Jag vill därmed yrka bifall till motionen. Tack för det. Då går ordet till Anneli Klavins Nyström, Moderaterna, och därefter till Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod, Anneli. Börja med att yrka bifall till framlagt förslag. Kommunen bekostar redan idag de kameror som finns uppsatta runt Fristadstorget. Dessa är dessutom väl uppgraderade och väl fungerande. Polisens uppfattning är att kamerorna har ett fungerande preventivt syfte. Kommunen delar också den uppfattningen, med undantag på en plats. Vår uppfattning är att om de ska tjäna ett preventivt syfte så bör skyltar påvisa att och var kamerorna finns. Kommunen har idag en väldigt god relation till polisen, vilket väl får säga märks i samarbetet med de här som kallas för CCTV-kameror, högupplösta som Kim kallar dem för. Ett kommunalt ansvar för polisiär bevakning är ytterst ovanligt i Sverige, och här bidrar vi redan mycket mer än normala städer i övrigt gör. Den uppgradering som kommunen idag bekostar är ett gott komplement till kommunens trygghetsskapande arbete. Om ytterligare behov i mer brottsutredande syfte behövs bör finansieringen komma från polisiärt håll. Dessa diskussioner har förts och dessa diskussioner lever fortfarande. Jag tackar Kim Fredriksson för påminnelsen att kamerorna behöver kompletteras med skyltar. I övrigt, som sagt, yrkar jag bifall till KS förslag. Tack så mycket. Kim Fredriksson. Ja, tack för ordförande. Jag vill instämma i delvis där Anneli Nysen var inne på, att det är ytterst ovanligt att kommunen går in och hjälper till med det här samarbetet med finansiering av A-kameror. Men samtidigt så vill jag påpeka att situationen Eskilstuna står inför är också ytterst ovanlig. Jag vill påpeka att bilbränder i Sverige är inte så jättevanligt, men det håller på att bli mer vanligt. Vi går i fel riktning. Och mot bakgrund av det så vill jag ställa frågan varför man inte kan tillmötesgå då polisens krav eller önskemål om att utöka de ytterligare 4 kameror för att ta ett litet steg närmare att få en tryggare stad. Tack. Repliksvar, Anneli Nyström. Ja, precis som jag sa förut så har vi redan ett väldigt väl och långtgående utvecklat samarbete, och frågan lever. Ingen har fått ett nej, ingen har fått ett ja. Däremot så anser jag nog fortfarande att det är i allra högsta grad ett polisiärt ansvar att övervaka bilbränder. Då går ordet till Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod, Adam. Tack, fru ordförande. Var ska man börja någonstans, frågar mig själv. Det är ju så att man hänvisar till att polisen har det yttersta ansvaret för att säkerställa tryggheten i våran kommun, och det är förvisso sant. Mot bakgrund av det så ska man beakta att polismyndigheten upplever en väldigt ansträngd situation i Sverige. Den största organisatoriska förändringen på typ 60 år genomförs nu genom väldigt strama budgetramar där Socialdemokraterna har varit ytterst ansvariga för de förutsättningarna. Resultatet är att polisen nu återkallar 700 bilar. Resultatet är även att polisen säger upp sig i protest mot den oreda som polisorganisationen upplever.
Det är under de förutsättningarna som vi nu ska försöka påkalla ytterligare ansträngningar från polismyndigheten att skapa trygghet i vår kommun. Sen ska vi också ha i åminne att Sverigedemokraterna i den här församlingen i minst 9 år har påtalat att den utveckling som har skett under den politiska majoriteten skulle leda till att vi får större utanförskap, skulle leda till att det skulle bli mer motsättningar, skulle leda till att gängvåld, skjutningar, bränder skulle bli en verklighet i Eskilstuna kommun. Så har det nu blivit på väldigt kort tid under den socialdemokratiskt ledda majoriteten. Då kan man också tycka att eftersom de har det yttersta politiska ansvaret för den utveckling som har skett också borde visa lite välvilja för att återskapa tryggheten, den som många medborgare har blivit berövade ifrån under den socialdemokratiskt ledda majoriteten. Men så är inte fallet. Det man kan konstatera det är att få vågar vittna, och det räcker absolut inte med att gå ut i tidningen och säga att hörr ni, skärp er nu, vittna mot en grov organiserade brottsligheten i Eskilstuna så löser vi det här problemet. Utan vi måste som politisk församling med politisk makt visa lite framfötter i den här frågan för att få med oss medborgarna, de medborgare som vi har förlorat på grund av att vi har haft ett förklent arbete på den här fronten. Men vi kan konstatera att Socialdemokraterna plus Moderater och Centerpartiet är nöjda med den situationen som råder. Man är nöjd med de regeringssatsningar man har gjort på polismyndigheten. Man är nöjd med de satsningar som man gör inom kommunen. Det man kan fråga sig är kommuninvånarna nöjda med det trygghetsarbete som Socialdemokraterna, Moderaterna och Centerpartiet leder? Jag tror inte att så är fallet. Och om det skulle vara så skulle inte kommunstyrelsens ordförande behöva gå ut i tidningen och uppmana folk till att vittna. De här kamerorna skulle kunna utgöra ett komplement till den problematik som vi har, att få vågar vittna i den här staden. Jag kan bara påminna om att den senaste månaden så har 6 eller 5 skottlossningar utlöst i våran stad. 5 skottlossningar de senaste 30 dagarna. Är det inte lite dags nu, den politiska majoriteten i den här kommunen, att ni visar på lite ansvar? Skärpning, säger jag, och yrkar bifall till motionen. Tack. Tack för det. Vi har ingen ytterligare talare anmäld. Är debatten avslutad? Svar ja.